Man ska vara snälla mot jorden och inte ta sönder saker. Man städar jorden och inte låter allt vara så smutsigt. Man inte ska låta bli smutsigt vara. Man ska plocka det istället och göra något med det. Kanske en båt med flaskor eller kanske med plast kan man göra. En ballong eller luftballong som vi gjorde där. Jag tror det var 2013. Vi tog flaskorna och tog dem med panta istället.